Ja, Maja, du hörde om blöta salamimackor och rosévin som späddes ut förra sommaren. Ja. Där är vi ju inte nu med det här kalasvädret. Nej. Nej. Men du, vi ska ju ha lite roséskola. Det ska vi ha. Det ska vi ha, det är ju rosétider. Ja, och för det första, ska vi börja med vad är rosé? Ja, det ska vi väl göra, för att det är ganska svårt. Många tror att rosé faktiskt är en druva man använder som ger den här färgen. Men så är det inte, utan det här är rödvinsdruvor vi använder. Men det är bara det att vi låter skalen ligga kvar lite kortare tid. Mm. Så jag tänkte igen att du ska få göra, vi har gjort några gånger. Ja, det är så, pilla av. Pilla av. Det gör jag gärna. För då ser man, och det här kan man ju testa hemma. Ja. Det är ganska spännande, så pillar man av druvskalet så ser man att själva druvan är ju helt vit inuti. Ja, vilket gör att det vi använder för vin är ju juicen. Ja. Så gör vi rött vin, då låter vi skalen ligga kvar väldigt länge och så lakas färgen ut. Mm. Och gör vi rosé, då låter vi ofta dem bara ligga kvar en liten stund. Och så får vi, beroende på hur länge vi låter dem ligga, så får vi lite olika färg. Precis. Och det var ju ett vin som ganska länge blev så här, det var lite 70-tal, det var inte så bra vin kvalitetsmässigt. Men det har ju fått en väldigt revival, får man väl ändå säga. Det känns som att det börjar komma nu. Men vi har också, vi har haft väldigt mycket dåligt rosévin. Och det finns fortfarande väldigt mycket dåligt rosévin. Och det är klart att det är ju dåligt rykte. Men varför? Finns det mer dåligt rosévin än vitt vin eller rött vin till exempel? Jag tror fortfarande, någonstans så har folk inte riktigt lagt, eller mycket vinmakare som inte heller lägger tillräckligt mycket tid på rosévinet. Man fokuserar på det vita, man fokuserar på det röda och så gör man ett rosé också. Mm. Okay. Därför, och man måste ju lägga mycket tid och energi om det ska bara bli farten, bra. Liksom. Ja. Men det finns mycket bra. Ja, och du har tagit med dig ett gäng här idag. En del av det är nyheter i år, va? Ja, det är det. Och eller det är i alla fall som kommer in i tillfälliga sortimentet. Ja. De kan ha funnits lite förra säsongen, men de finns inte resten av året. Okay. Så det är lite olika. Ja. Och några produkter finns då i vanliga sortiment så att alla kan få tag på. Ja. Och finns det inte på sitt eget bolag så kan man alltid beställa. Så är det, så det är också trevligt. Ja. Och jag ser ju direkt här att det är ju olika färger. Det här är ju liksom nästan allihopa. Jordgubbsrött. Och det här är ju liksom lite utspädd saft, ser det nästan ut som. Exakt. Men alltså det är verkligen olika färger på det. Och jag har lagt lite smak, så som jag brukar göra, lite vad man kan hitta i dem. Men som sagt, när det är rosévin, det är ju en liknande karaktär. Det är mycket bärighet, ljusa bär, hallon, smultron, jordgubb som återkommer i mycket, även om det är lite olika. Ja. Men jag tänkte vi börjar på den klassiska ljusa provansvinet. Mm. Och det är ju nästan så ljus och det ser vitt ut. Ja, det här är ju det. Och då ger det ju också en större känsla av ett vitt vin. Hade man provat det här ett svart glas, inte säkert att du hade känt att det faktiskt var ett rosévin. Det här hade lika väl kunnat kännas vitt. Ja, och det ger inte heller. Då är det ett lättare vin. Mm. Det är en väldigt härlig syra. Och den här flaskformen som är, det är typiskt Provence. Det är där vi hittar de här flaskformen. Alla Provenceflaskor är inte så. Men vi är i Frankrike, Provence. Mm. Och i Frankrike så gör vi väldigt mycket bra vin. Så att vi har ganska många franska flaskor här. Mm. Och det är även då nästa vin som jag tänkte att du skulle få prova, som är helt annorlunda från det. Ja. Frankrike på andra sidan, eller på, här är vi i Provence och här kommer vi plötsligt till Råndalen där vi har ett område som heter Tavel. Och det här är ett vin vi ofta glömmer som jag vill liksom trycka lite på. För att det här är ju, som du säger, man tittar på, det ser väldigt saftigt ut. Mm. Och det är för att vi är vana, och det är också en av anledningarna där. Varför har rosé dåligt rykte? Jo, för vi har väldigt mycket saftiga roséviner som är mer läsk, kanske till och med lite socker. Det här är ju fruktigt, men det är torrt. Ja, det är det. Men jag tycker ändå det var ganska mycket smak i det. Mycket smak. Ja. Mycket smak. Och det är också en anledning att rosévin är så bra. Varför ska vi ha rosévin? Jo, för att på sommaren är det väldigt varmt. Mm. Och då tycker vi om att dricka svala viner. Rödvin kyler vi ganska sällan. Och då är rosévin faktiskt en mellanting mellan vitt och rött vin som ger mer smak, som funkar bättre till mat. Så någonstans så har vi, vi dricker ju uteserveringar och vi dricker det kallt. Mm. Så där är vi ju med på noterna. Ja. Men då dricker vi ofta Provencevinet. Men ska vi ha mat till, då är det ju den här färgen kanske vi ska gå in på. Mm. Det här kan vi dricka till massor med mat. Mm. Kyckling, fläsk, smakrika fiskrätter och liknande. Så det här är väl de två typerna som finns, tycker jag. Och det där är någon slags mellanting i färg med de två. Du skulle kunna stå i mitten där. Men det här är faktiskt också samma land, samma druvsorter. Mm. Fast vi har gjort det olika. Här har vi låtit druvskalen ligga mycket, mycket längre. Nu kommer vi till fortfarande Frankrike med en annan druva. Så här är vi på en Pinot Noir. Som vi också gör mycket rödviner på, eller hur? Mm, det var lite bäskare smak på det, va? Ja, lite grapefrukt. Mm, det var det. Ja, det här är en av mina favoriter som finns. Det här är också då ett tillfälligt sortiment. De här två produkterna finns hela tiden. Mm. Österrike gör vi också rosévin i. Och här är vi på en druva som heter Zweigelt. Så det är en druva man kanske inte har hört talas om så mycket. Men den är stor i Österrike. Också väldigt trevligt vin om man vill testa en ny. Det var gott, du. Eller hur? Mm. Det här är lite av en favorit också. Det var jättegott. Ja, och alla är faktiskt väldigt bra priser. Mm.
tog med en spansk också, bara för att visa att de gör ju inte bara de här saftrika vinerna. Det är lite mer saft i det här vinet än vad det har varit de andra har provat. Men det är lite ljusare stil. Och det är också spännande att se trenden här, att vi börjar gå, även i de områdena som vi kanske har gjort mer av det här mörka, saftiga rosévinet, så börjar vi gå. Också åt, mycket smak i det. Ja, eller hur? Också väldigt, väldigt bra matvin. Kan testa lite till. Fredrik har ju hjälpt oss att göra lite. Och en favorit såklart. Roséchampagne. Ja. Och nu ser du att det börjar bli en orange färg. Det här kan vara en laxfärgad istället. Ja. Så det är lite orange ton. Och det är för att vi låter det ligga och lagras på sin gästfällning längre. Det är vackert. Och det här är gott, du. Riktiga grejer. Ja. Men då går vi upp i pris. Rosé, det här är spännande. Roséchampagne är ofta dyrare än vanlig champagne. Mm-hmm. För det är mer, det är mer ovanligt. Och där gör vi på ett speciellt sätt. Jag sa ju just att när vi gör rosévin så låter vi skalen ligga kvar längre. Ja. Men i champagne, där blandar vi rött och vitt vin. Okay. Så det är ett annat sätt att göra. Du, tack för denna fina skola. Du hänger väl med till Fredrik sen, va? Ja, men det kanske jag gör. Ja, men jag tycker det. Ja. Och så får vi se vad som skulle passa. Lite. Det tycker jag. Ja. Härligt. Ja, jag lär mig alltid jättemycket av Maja när hon är här och pratar viner. Det tror jag ni också gör. Om en liten stund så